Jag skriver här också. A plus B. A minus B är lika med. A upphöjdel 2 så tar jag med B upphöjdel 2. Så har vi A nu då, ska vi titta. Det är konjugat, det är minus före och det är plus efter. Så har vi E upphöjdel 2 så tar jag med 0,5 upphöjdel 2. Då har vi E upphöjdel 2 så tar jag med 0,25. B så har vi E upphöjdel 2. Så tar jag med 1,5 upphöjt till 2. Så har vi E upphöjt till 2 så tar jag med 2,25.